Så vem kan köra så mycket alltså? De också. Vi möter svenska då. Ja, de har spelat hela sitt liv. De spelar sedan de föddes. Ja. Och det där är ju bara på den gubben. Ja, exakt. Hur jävlar är vi aimar på honom? Det är något till höger där. Han är låg. Down. Hira. Cracked. Da. Snyggt. What the fuck? Oh man. Oh man. Så jävla low. Nice, what the fuck? This is our first time playing Apex as well. Nice try. Fuck. De kanske skojar med oss. I jinxed us. I think this is gonna say that. Jag också, som jag sa. Oh, cracked. I cracked one over there. Jag har nästan skrivit till mig. Materials here. Care package inbound. Recharge. Bro, they're going shit on. Jag gick igenom portalen. Wait, what? Jag sköt på en jävla decoy någonting. Vart är de? Jag vet inte fan va. Nere. Han är skitlåg bakom den stenen. Asså han... Ja, han bara springer omkring. Gå med. Down. Nice. Höjan. Fan. Nice. GG's, what the fuck? GG's. Nej, jag fattar inte hur vi vann det där alltså. Alltså, nej. Det andra lagets attributer var fan högre än månen, för fan. Ja.
How the fuck did we win that? I pros. Ja, men vad fan. Vi mötte pros literally.